班那么我可以弄住som ligger där i bak, för du har fjädring på bakhjulen här. Så har du en stötdämpare här framme. Oljestötdämpare. Sen har du här då strömbrytaren för glödströmmen och så sitter ett batteri här framme. Samma system som den tiden. Ja. Men jag tyckte att det gick inte så mycket riktigt så. Nej, får du tag i sånt på tändstift eller? Ja, det finns att köpa på det samma film. Det är det. Han har varit i Luleå och tittat på det. Det är ju en som står på samtidigt. Har du också sen? Men han har en trästativ jävla film. Den här är i Luleå. Kan du göra sådana också?
har hittat en bil nu nere i Rydaholm. Du ser den. Gickhusgasa. Och Ahlqvist, detta är gubben va? Hans son är ju den bästa plåtslagaren du kan hitta. Fan, inte han håller på med på ena sidan rodret, på andra sidan rodret hade det ett gummiband som drog i rodret.